Alltså ibland så kläcker jag idéer. Så vi fixar en jättelång stav, fäster en sån skrapa på ena sidan och typ en svamp på andra. Alltså, oh, ja okej. Det här är ju inte första gången du får en... Du är riktigt så här DIY-kille, do it yourself. Du vill ju fixa allt själv. Direkt. Vilket kan man jättebra gärna kvalitet. Samma dag. Men då måste vi åka till någon butik och typ fixa allt. Yeah.